Hallå igen, jag glömde ju berätta om expansionen i version beta 3 av det här spelet som är ute nu sedan några dagar. Så finns det en expansion, eller två expansioner med. En som heter Järntecken. Det är inte alla som vet, men Järntecken är ett annat ord för omen. Följ med två kortlekar. För den som då har tröttnat på det här spelet, tycker jag att det börjar bli lite repetitivt. Samma sak när man spelar parti efter parti. Jag tror faktiskt inte det blir det. Men om det nu skulle kännas så kan man ta fram den här expansionen. Då, varje gång man drar onda trollkarlen ser dig så vänder man upp ett ljust järntecken och ett mörkt järntecken. Så händer det någonting här. Starka alviska vapen och ond kraft hos andar. Så det blir svårare att slåss mot andar, men alla alviska vapen ger plus ett. Så är det kvar så tills man drar onda trollkarlen ser dig igen, då kommer det någonting nytt. Träna besvärjelser plus två. Det blir lättare att träna besvärjelser. Jämför med minus två mot drakar. Det finns också, för att se om jag kan hitta. Jag har lagt de här i ordning och blandat dåligt. Ta någonting här. Så här kan det vara också. Universitetet är stängt. Man kommer inte in i universitetet. Man kommer ut, men man kommer inte in. Eller hela bergsbron är raserad, så man kommer inte förbi här. Det måste byggas upp igen. Skogsbron. Kullarna är blockerade. Man kommer inte in i kullarna. Så att det skapar rätt mycket mer dynamik i spelet på ett sätt som kan vara lite oförutsägbart och ganska kul för de som har spelat det här några gånger. En annan del av expansionen är det här, att man kan hitta på sin egen karaktär. Då står det i expansionsreglerna hur man gör det, och det grunden är att man sätter ut 6 stycken poäng på grundegenskaper som man fördelar som man vill. Utifrån det så kan man räkna ut vad det blir för färdighetsvärden för den här personen, hur många besvärjelser karaktären har. Och även hur många magipoäng och kroppspoäng som karaktären börjar med. Det är det. Det planeras flera. Så det här spelet lånar sig väldigt väl till att göra expansioner. Så att det är svårt egentligen att begränsa alla idéer som dyker upp för hur man kan bygga ut spelet. Så det kommer säkert fler expansioner så småningom. Hoppas ni har kul. Det har jag. Hej då!